Hej och välkomna till dagens sändning med Luxbright, där vi har med oss Mats Alm som kommer ge oss en uppdatering gällande order från L3 Harris. Kul att du har det här, Mats. Trevligt att vara här. Ni har ju mottagit en order på 8,5 miljoner här från L3 Harris. Vilken produkt innefattar ordern? Ja, först och främst är ju detta faktiskt den största ordern vi har fått hittills. Och det är då på ett röntgenrör som en gång i tiden har designats av L3 Harris. Så det är deras design, det är för deras applikationer som vi kommer att tillverka och vidareutveckla just de här kundspecifika röntgenrören. Och många känner ju till L3 Harris som en stor industrikoncern, men vissa gör ju inte det. Skulle du kunna berätta lite kort vilka L3 Harris är? Ja, som du säger, det är en stor amerikansk industrikoncern och man kan lite slarvigt jämföra dem, inte i det de gör, men i storlek med AB Volvo. Så de är ungefär 50 000 anställda, finns i 100 länder och jobbar inom civilt, inom kommersiellt och inom försvarsapplikationer. Och vi jobbar specifikt med en mindre division som heter Applied Technologies, som då håller på med röntgen tester av olika material kan man säga, inom både försvar och kommersiella applikationer. Om man tittar lite grann på det långsiktiga perspektivet, hur tror du att hur kommer det påverka Luxbright det här samarbetet med L3 Harris? Ja, vi ser ju detta som ett första steg och tror och hoppas att det här kommer vara en resa vi gör under väldigt lång tid tillsammans. Och det får ju väldigt positiva ringar på vattnet för oss och även för dem. Och i det här PM:et ni skickade ut, när ni kommunicerade ut den här ordern, så nämnde ni att det här kommer ge en utökad förmåga och kapacitet i era lokaler Ja. högst. Skulle du kunna utveckla lite vad du menar med det? Jo, det är ju som sagt ett kundspecifikt rör som ska tillverkas på ett visst sätt. Och då har vi tagit fram och håller på att installera specifik utrustning för att tillverka just de här rören då. Så det är speciella produktionsprocesser, till exempel lasersättning som vi utökar med, men det är också ett annan typ av glasarbete som vi också lägger till våra tidigare förmågor. Och allt detta sammantaget ger oss en fantastisk kapacitet att göra rör inte bara till L3 Harris utan att ta sig an andra projekt i framtiden också. Kan man se det som att ni breddar er produktportfölj lite grann? Ja, det tycker jag. Det här är inte så som den traditionella Luxbright-affären med mikrofokusrör, utan det här är ett annat ben som vi lägger till. Men ett röntgenrör är ett röntgenrör, så där är det ju lika. Jag förstår. Om vi tittar lite långsiktigt, hur tror du att det här kommer påverka er tillväxt och kommersialisering? Ja, det kommer påverka ganska mycket därför att vi fortsätter ju givetvis med våra initiativ och satsningar på mikrofokusrör. Men det här blir som att lägga till en basaffär till existerande affär som kommer då ge både trygghet och långsiktighet och nya möjligheter över tid. Så det är ett stort steg för bolaget i våran kommersialisering. Det är det. Det här låter väldigt spännande, Mats. Jag tycker att det här är någonting vi borde följa upp kanske lite mer framgent. Ja, det tycker jag vi ska göra. Jag tror att vi kommer att få anledning till det. Men du, jag vill tacka dig för att du tog dig tid här idag och tack till alla som har tittat. Ni får fortsätta en hel vecka. Ja, detsamma. Tack för idag.